Jo, så vi ska prata idag om manikyr. Syftet med den webbinariet att visa till människorna vad mäter framför allt manikyr. Vilken behandling gör. Att förstå kan man säga på djupet själva programmet. På grund av, det är det allra viktigaste. Sen hur man kan navigera och hantera det är annan sak. Så det är mycket enkelt att lära sig. Men man måste förstå vad vi mäter. Jätteviktigt. Jag kan säga att manikyr det är en vetenskaplig apparat som anpassat idag, förenklat och anpassat för alla människor som alla kan använda för sin egen skull och även jobbar som terapeut. Jag kan säga absolut utan reklam att jag har jobbat med många olika apparater tidigare. Så hittills det är det bäst på grund av de gör riktig hälsokontroll och riktigt bra behandling. Men man måste förstå precis vad kommer fram, framför allt. Jo, jag ser att det är någon som inte avstängde video. Så jag ber att avstänga video nu. Så vi ska gå igenom först allmän beskrivning. Vad gör manikyr? Sen vi ska gå igenom programmet och sen vi ska ställa frågor. Nu jag hoppas att alla ser. Då jag ska visa lite den presentation. Varför det kallas stämgaffel för kroppens funktioner på grund av hela vårt koncept, hela koncept som jag jobbar, som min företag jobbar, handlar om att vi jobbar med olika hälsoverktyg som kan jobba som stämgaffel, så bara återställa funktioner. Vi jobbar inte för att göra aktivering eller dämpa någonting, utan vi gör det på helt naturligt sätt. Och det är det som gör att alla våra apparater, de är supereffektiva och helt naturliga. Men nu vi ska prata om det mer. Men först lite allmän, man kan säga, hur utvecklas problem? Och då jag brukar visa den pyramid. Och då allt börjar från andlighet. Vad betyder andlighet? Det betyder att vad du tänker, hur du känner, har du inom dig kärlek till alla andra. Om du inte har inom dig ilska, aggressivitet och så vidare. Om du tror på att du är en del av universum. Det är andlighet. Vi ska inte prata idag om det. Tanke, det är vad du tänker på grund av tankarna, det är också vibrationer. Tankarna, det är också, ja, de kan komma i resonans med både med inre organ, med hela kroppen, men även kan komma i resonans med omgivningen. Men det är också tema i för sig, det är annan tema. Ande, det betyder att hur stark du är, hur bestämmer du i ditt liv och är jätteviktigt också tema. Det är också separat tema. Psykoemotionellt tillstånd är precis
vilka känslor. Och tanke plus psykoemotionella tillstånd, de ger stark energi som kan påverka på kroppen, leda till fysiologiska förändringar och sen kommer fram symptom. Vilka påfrestningar? Så hälsa egentligen, det är kroppens adaptationsförmåga, hur kroppen kan adaptera sig till olika påfrestningar. Men framförallt största påfrestning, det är vår tänkande, stress, hur vi reagerar på omgivningen. Det är precis stress eller tankens kraft, negativt tänkande, det är största inverkan på vår kropp. Det är klart att väder också, väder det också har sina frekvenser som kan resonera med kroppens frekvenser och också kan framkalla negativa olika inverkan. Yttre miljö, mat med kemikalier, det här är ungefär det som kallas påfrestningar. Och kroppen, om kroppen klarar dessa påfrestningar, det betyder att kroppen hela tiden anpassa sig till dem och gör att alla hälsoparametrar inte förändras så mycket utan de håller sig i en viss gräns eller kan upprätthålla så kallas homeostas. Det är det som är hälsa. Jag har på Facebook, jag ställde fram den här bilden på grund av den bilden precis visar mycket och talar mycket om. Som ni vet att, som ni ser, tankar och känslor, det är vibrationer. Och det är de som påverkar på kroppens energetiska meridian. De påverkar också på miljö på grund av allt. Cellernas meridianer har sina vibrationer. Kroppens miljö, blod, lymf, vätskorna har sina vibrationer. Även cellerna. Cellernas membran också har sina vibrationer. Så allt det här, precis dessa vibrationer kan sen påverka på kroppens system och inre organ. Och sen kommer symptom. Och sen, vad gör manikor i detta fall? Så manikor kan precis, om även våra känslor, våra tänkande gör blockeringar i energetiska meridianer, och det är det som de gör framförallt, att meridianer blir blockerade, de som jobbat med manikor, de vet att ofta meridianer blir blockerat och de framförallt påverkas av vår psykoemotionella tillstånd och vår tänkande. Och då manikor kan korrigera, dessa meridianer, korrigera samtidigt system. Kan korrigera också olika, organ och kan, det är det som, så egentligen de tre kan man säga, meridianer, system och organ. Organ och system, de fungerar på lite grovare vibrationer. Men vår akvatonapparat kan komma i resonans med kroppens miljö. Och det är det som är fascinerande med akvaton. Det är enda apparat i världen som kan bli stämgaffel för cellernas miljö. Och det här manikor kan inte göra någonting, utan det här superfina frekvenser i gigahertz
1 gigahertz. Samtidigt monitor kan inte påverka direkt på cellernas membran, och det gör triomet. Så vi faktiskt vår hälsokoncept täcker ganska mycket. Vi kan påverka på meridianer, vi kan påverka på kroppens system, organ, miljö. Men när det gäller tänkande, känslor och så vidare, det är tema i för sig. Det här helt annan, kan man säga, grej. Det här människor måste jobba själva, utveckla. Fast jag har också jobbat mycket med tankens kraft och hur kan komma i kontakt med undermedvetna. Så jag vill säga att vi kan, klart att vi kan, monitor kan göra ganska mycket, men den kan inte, den kan korrigera hela tiden. Till exempel man kan korrigera meridianer. Ja, det är bra. På grund av genom att korrigera meridianer vi plötsligt kan känna oss lugnare, mer balanserade, på grund av från en sidan våra tänkande och känslor påverkar på meridianer, men genom att förbättra meridianer så vi kan också balansera våra tankar, våra känslor. Men som sagt, grunden av problem ligger precis här i vår huvudet, i våra tankar. Så därför att inte manikor, inte akvaton, inte triomet kan inte, kan man säga, bota helt och hållet om människan har inom sig olika psykologiska problem, olika negativ sätt att hantera livet. Men de kan underlätta, kan man säga, de kan förbättra eller göra mer balans i tänkande. Det är absolut kan man göra, men det är bättre när människan jobbar med allting, jobbar i komplex. Så ni förstår att manikor jobbar med meridianer, system och organ. På grund av alla organ har sina frekvenser. Så genom frekvenser så vi kan korrigera eller komma i resonans. Så som jag sa, manikor är också en stämgaffel. Så precis om det finns avvikelse av kroppens organ, så den leder till normen på grund av det finns i programmet redan inprogrammerat normala funktioner eller frekvenser av normala funktioner. Och så vid påfrestningar, så fort kommer påfrestningar, så alla organ måste ha mer, måste skapa mer energi. Och de som jobbat med manikor, de såg att det är många organ som är överansträngda. De skapar mer energi för att kunna hantera dessa påfrestningar. Påfrestningar kan bli, som jag sagt, det kan bli någon oro, även väder, även det kan vara någon mat som vi har ätit idag som är dåligt. Så kroppen anpassar sig hela tiden till olika påfrestningar och förändras också hela tiden. Precis som en människa, kan ni tänka er att en människa som kan under dagen kan ändra sin tillstånd, kan bli kan ha roligt, kan bli ledsen, kan bli kanske aggressiv, kan gråta och så vidare, beror på vad finns runt omkring människan. Precis samma sak med inre organ. De kan förändras inom en dag, och därför det är ibland att ibland det kan bli farligt om man springer direkt till doktorn.
på grund av den dagen eller den moment kanske någon körtel tillverkar lite mer hormon. Och om människor skulle vänta kanske en, två dagar, då stabiliseras det här. Kroppen själv hela tiden jobbar för att balansera och stabilisera. Men det är det som vi ska göra. Vi ska hjälpa kroppen. Att, om till exempel kroppen klarar inte att göra balans, så vi hjälper med hjälp av våra stämgaffel. Som jag sa, manikör, stämgaffel för kroppens funktioner, lite på grovare nivå. Och akvaton triamet på lite djupare, gå till cellernas miljö och cellernas membran. Sen det kan hända, jag har pratat tidigare också, att kroppen har också sånt kompensationsförmåga. De kompenserar till exempel om en organ mår dåligt, så annan organ kan hjälpa. Då den annan organ som hjälper kan bli överansträngt. Och det som jag brukar ge exempel också, det är precis samma sak visar den stjärna i kinesisk medicin. Så titta, det här olika organ, de påverkar på varann. Sen om vi kan se lever till exempel, det är träd. Ja? Om lever har problem, eller man kan se träd blir upptorkat, så behöver lite vatten. Så njurarna börjar hjälpa lever och lever kanske mår bra just nu. Fast problem var där, ja. Men njurarna istället blir överansträngda. Och därför att om vi till exempel om vi har något problem i kroppen, så man vet inte vad ligger orsaken. Det kan vara att man har problem med en organ. Men egentligen orsaker ligger i andra organ. Vi kan se till exempel symptomer. Vi kan se till exempel inflammatorisk process i magsäcken. Och då magsäcken tillverkar kanske lite för mycket saft. Och då om man går till doktorn så får du medicin för att dämpa produktion av saft. Magsaft. Men orsaken ofta för magsäcken, problem med magsäcken ligger i vagusnerven. Vagusnerven som styr också bland annat magsäcken här. Men vagusnerven kan bli i balansen på grund av finns någon oro eller någon stress hos människan. Men problem med magsäcken kan vara också på grund av människor har dåligt pH-värde. Och pH-värde balanseras av njurarna och lungorna. Så därför att det kan hända att människor har problem med magsäcken. Men det finns problem med njurarna. På grund av njurarna kan inte reglera pH-värde i kroppen. Och då blir försurat kanske. Någonting ungefär. Så det fungerar överallt. Så vi vet inte vad är orsaken, vad vi ska behandla. Och ofta behandling av symptomer leder till på lång sikt till ännu värre problem. Så därför att Monikor har fantastisk möjlighet för människorna att göra korrigering på hela kroppen, oberoende. Till exempel har du problem med lederna, eller du har problem med njurarna, eller du har problem med något annat. Så man vet inte vad ligger bakom, vad är det för orsaken. Men Monikor kan omfatta hela kroppen
Och det är det som är bra. Dessutom, manikyr kan även avslöja när man börjar behandla och sen man ser efter behandling att någon organ har blivit dåligt efter behandling. Så på det sättet vi avslöjar så problem kanske ligger där. Dessutom, man får inte kämpa mot symptom. Det är klart att jag kan inte, jag förstår absolut medveten att de flesta människorna gör det. Folk i samhället är mycket programmerat på att kämpa mot symptom. Men man måste veta att symptom det är kroppens kamp för att överleva. Därför att man får inte kämpa mot symptomen utan man måste hjälpa stärka kroppen. Och då kroppen själv snabbt kan återställa balansen och kan själv ta bort symptomen. Så precis manikyr kämpar inte mot symptom, men det finns möjligheter där att manikyr också arbeta med symptom. Vi ska ta fram det snart. Men det är inte det som manikyr dämpar någon symptom eller aktiverar någonting, utan manikyr brukar jobba med symptomen genom akupunkturpunkterna. Så genom akupunkturpunkterna den balanserar, kan man säga, förbättra energiflödet och på det sättet kan underlätta eller förbättra kroppen och symptom kan minska eller kan försvinna. Så det är det som gör manikyr, både jobbar med allmän korrigering, så då människor behöver inte kunna akupunktur eller överhuvudtaget kunna, behöver inte kunna fysiologi, utan man måste bara kunna hantera manikyr på rätt sätt. Och manikyr själv vet var någonstans finns avvikelse av hälsoparametrar, av inre organ, system och korrigera dem. Korrigera själv. Men inte alltid lyckas att göra den korrigering. På grund av allt kopplat ihop, allting. Så ibland jättesvårt, men i många fall apparat gör bra korrigering. Sen på slutet jag vill i allmän sånt beskrivning vill säga att som ni förstår just nu att kroppen är dynamisk, förändras hela tiden, anpassar sig till olika påfrestningar. Precis som en människa kan bli lite överansträngd eller tvärtom, kan lite tappa energi, men så fungerar kroppen. Så därför det finns många apparater på marknaden som visar att denna organ är dåligt. Nej, det finns inget dåligt. Kroppen hela tiden anpassar sig. Men det är klart att det finns svaga organ. Det finns svaga organ. Men de avslöjas på slutet. Och då man kan hjälpa separat. Men egentligen man måste jobba med hela kroppen. Och det är det som gör manikyr. Men jag vill visa den bilden. Så det finns två system. Sympatiska och parasympatiska. De hela tiden reglerar balansen. Det är de som egentligen styr hela kroppen. Och precis det nervsystemet, det är den som påverkar på organ för att kunna anpassa sig, adaptera sig till olika påfrestningar. Men det finns människorna som det kommer video, jag måste stoppa hela tiden. De som kommer senare, jag vill prepa en gång till att
Gör kors på video, för att annars ni syns här. Och webbinarien spelas just nu. Bara sympatis nervsystemet. Men det finns olika typer av nervsystem. Det finns människor som reagerar mycket snabbt på förändringar. Så hos dem under dagen kan förändras mycket snabbt, olika organ och så vidare. Det finns sådana personer. Men det finns människor tvärtom, förändras lite långsammare. Så det vi är olika. Så därför att dessa förändringar eller anpassning till olika förändringar, både i yttre och inre miljö, kanske på olika sätt. Det är normalt. Så det beror på om det finns, jag brukar säga, det finns sympatiska människor, det finns parasympatiska. Hos vissa sympatiska lite mer dominerar sympatiska, lite mer dominerar hos parasympatiska människor, parasympatisk system. Okej, men nu vi övergår till själva systemet. Och nu vi ska titta lite på en person som gjorde skanningar nyligen precis till resultat. Och nu titta först. Först vi kommer fram till den runda cirkel där finns alla meridianer. Och man måste veta att den person, ni ser, låg meridian. Om jag trycker på, det finns två delar, alltid alla meridianer, de är symmetriska. Så vi ser att en del lite överaktiv, en del av meridian överaktiv, och andra del tvärtom underaktiv. Och precis när inträffas sådana variationer, ja, då det betyder att det finns någon problem. Det kan bli förkylning, det kan bli någon, bara människa hostar någonting, lite inflammation. Men, och sen titta, det här överfunktion, om det skulle vara rött här, rött där uppe, då är det kroniskt problem med lungorna eller bronkerna. Men det är inte, det är överaktivt, men det är inte så mycket. Så den kan bli kronisk, Så den person fick behandling, sen jag ska visa andra dagen vad har hänt. Och för att så fort som möjligt, man måste ändra det här. Om det skulle vara båda överaktivering på båda delar av meridian, så det kan bli någon påfrestning. Men om en meridian, en del över andra delar av meridian under, då är det någon problem. Så se efter att det blir inte röd, att det blir inte för mycket över eller för mycket under. Det också kan vara en kronisk process. Ungefär samma vi kan se på gallblåsa meridian. Gallblåsa meridian, ja. En del av gallblåsa meridian under. Andra normalt. Här är okej. Här är inga problem. Sen vi ska titta på. Jag har tagit dagen efter. Så det var dagen, första dagen. Så var det med den personen. Så var det. Jag tryckte på. Det var igår. Det var igår, precis. Och det är lite större obalans mellan lungorna och meridian. En del för mycket
överaktiv, andra ja, mycket under. Och det är precis, det var stark förkylning som dröjas lite, men sen idag, som ni ser, har blivit bättre på grund av person jobbat med akvaton, med triomet jobbat, så sen det här har blivit bättre. Och ska jag se nu igen tillbaka. Men den personen hade ganska mycket överaktivitet i som mentala överaktivitet, ganska mycket. Och sen, och den trippelvärmare, meridian som omfattar hela kroppen, sen det var också lite överaktiv. Så efter behandling nästa dag, så det har blivit bättre, både här och där. Men då är det bara det känslomässigt plan har blivit lite överaktivitet på känslomässigt plan. Däremot då igår det var underaktivitet på känslomässigt. Som ni ser att på något sätt kroppen förändras som en pendel. Det var för mycket så har blivit mindre. Så titta. Så det var ungefär så det ser ut. Och här också. Och mental plan också har blivit mindre. Ja, men i alla fall se efter att på alla meridianer blir inte stor skillnad mellan vänster och höger delen av meridianer. Det är det som. Sen plus man ser att om det blir stor cirkel, då betyder det mycket stor ansträngning i kroppen. Kroppen jobbar för mycket för att kunna bekämpa något problem. Men i alla fall har blivit lite rundare. Men ändå kroppen är processen. Processen är bara en dag. Det här visas precis dina resurser idag, precis idag. Hur ser du dina resurser? Jag brukar säga om du till exempel drack kaffe innan, så dessa resurser blir bättre, större. Det är ungefär som mobiltelefon, man laddar på morgonen, då full laddning, men sen under dagen man gör olika saker, då blir mer och mer urladdat. Så det den visar precis dina resurser just nu. Och den runda cirkeln lite längre på längre sikt. Men som sagt, vi pratade redan att kroppen är dynamisk, så den förändras. Och om till exempel nu vi kunde genom behandling från igår till idag, vi kunde förändra det här. Ja? Så det betyder att det går, kroppen klarar sig, kroppen jobbar. Men om vi skulle inte kunna åstadkomma det här, om vi skulle inte förändra det, då är det lite större problem som man måste jobba mer. Och sen det här visar att vegetoemotionell tonus, det här kan man säga fungerar, det är normal medel, så du behöver inte för mycket energi, så det är okej. Också psykoemotionell balans också okej. Och sen plus finns här sympatiska och parasympatiska system, också balansen, så det är helt okej. Och sen om vi trycker på asymmetri, så kan vi se balans mellan höger och vänster hjärnhalva. Vi ser att
492 på vänster genhalva och 532 på höger. Det betyder att människan just nu befinner sig i sån högt psykoemotionell tillstånd, och då visar det också på hjärtmeridian som ni, så det, man kan säga höger hjärthalva alltid återspeglar dina känslor. Om det är för mycket känslor, så det tittar stor obalans, 532 och 492. Men i, ska jag säga nu, men igår, jag får se, hur var igår? Igår det var tvärtom, ser ni, precis. Och det var mentala delen, mentala, det var mycket ansträngt, så lite mer såna mentalitet, det var lite påfrestning. Så till exempel om människor har bekymmer med någon konkret grej som i livet just nu. Inte på emotionell plan, utan på lite mer på mental plan, säger jag. Här mer. Vi kan se också här, det, ni vet att harmoniskt skulle se som tillstånd. Det här är första dagen igår. Det var inte balansen. Men idag lite närmare till balansen, lite närmare. Fast det som vi ser är lite på psykoemotionell planet. Människan lite överaktiv, psykoemotionell. Okej, okay. Men sen vi ska titta på vad har hänt här. Ska göra lite mer utförligt analys. Och vi får se hur ansträngda olika organ och hur förändras från dag till dag. Det också vi kan se, men först och främst vi tittar på vilka risker finns. Sen titta, det här, om vi tittar på risker. Det här står tecken på problem med parakällkörtel. Sen, det var igår också samma sak. Så det betyder, sen är det här, kan man säga, ganska hög risk för problem med parakällkörtel. Vad betyder? Det betyder att omsättning av kalcium kan bli sämre. Och det också kan påverka på många olika funktioner. Och igår det var samma. Sen kvarvarande influensa, då vi bara mindre risk, men det är redan på väg att bli bättre. Organsystem. Så det här man ser hypotalamus lite överaktiv. Och vet ni att när hypotalamus överaktiv, då det betyder människa precis har lite känslomässiga, på känslomässigt plan, på fräsningar. Och vet ni att hypotalamus påverkar på hela kroppen. Men när man har känslomässiga på fräsningar, så meridianer påverkas jättemycket av det här. Så kommer lite blockeringar. Så titta, jag kan visa till er. Och det här, det är ganska många punkter. Jag ska visa hur många punkter som, vänta, ursäkta. Det här meridiansystemet, ja, där. Det här är jättemånga punkter som är blockerat, kan man säga, dåliga.
Om jag tar rapporten, då säger jag, titta, hur många punkter i medianer, otroligt mycket, ja. Men om vi kan titta det som var igår, så vi ska kolla hur såg ut medianer igår. Titta, igår, det är också problem, bara 26 decennier också, 75, idag har blivit lite mindre, 72, ja, men, och det betyder det man måste ta och tänka på det, om till exempel sen tredje dagen ska göra det också, så man måste hjälpa bara 26, man måste hjälpa och kanske man måste jobba med Akvaton direkt och jobba med förbättra miljöer och så vidare. Men det också kan man jobba med Monikor. Men sen titta, här Epifis, här nej, det här ja, jag ska visa meridianer, vilka meridianer framförallt. Så många punkter. Så titta, betydligt mindre än nästa dagen. Fast varför det är så? På grund av vi såg inte igår, vi såg inte att det var hypofys någonting. Så titta, det fanns ingen hypofys här, utan hypofys det var bra. På grund av psykomotionell tillstånd också, det var inte så högt, så det är hypofys 50. Ja, och då på grund av psykomotionell tillstånd bättre, så meridian flöde också bättre. Så därför, nu vi kan göra en sån slutsats, att så fort människan har psykomotionell påfrestning, monoro, bekymmer, så påverkar framförallt, först och främst, på meridiansystem, på akupunkturpunkterna. Så våra känslor kopplat nästan direkt till meridiansystemet. Så därför att klart att vi kan påverka, vi kan göra behandling, definitivt vi kan förbättra meridiansystemet med Monikor, och då vi kan känna oss mycket mer i balans. Och det är många, många våra kunder berättade till mig att efter behandling jag mår mycket bättre. Och jag såg även de som just nu tittar på webbinariet, de människor finns också här, de vet vad jag pratar om. Så därför att man kan säga så att Monikor genom att förbättra akupunkturpunkterna jobbar faktiskt med akupunktur utan nollar, kan framförallt påverka på psykomotionellt tillstånd. Och tvärtom, dåligt psykomotionellt tillstånd kan leda till blockeringar i meridianer. Så då vi kan också titta på införande aspekt. Det här finns det som vi såg igår och idag, och sen kan diagram, sen vi kan se hur förändras. Det var lite mer som kan man säga aktivitet i kroppen. Kroppen kämpade, men sen han fått hjälp. Men
fått hjälp, har blivit lite rundare, men ändå någon psykoemotionell tillstånd förändras. Det är svårt att säga, någonting i familj kanske eller någonting annat. Så egentligen det här kroppen, man kan införa också olika organ idag och imorgon. Idag och igår. Så man kan införa, men inte så stora förändringar, bara på, kan man säga, ja, har blivit lite bättre den kurva på Mirjam-systemet, själva kurva, fast ja, fast det är många sådana finns punkter som är blockerade. Ska vi se nu. Sen när vi kommer ut, ja, sen vi, ja, vi ska titta, vi kommer till parasiter och bakterier. Det var igår han gjorde. Och man ser att om det skulle vara gröna, olika gröna, då är det finns lite över eller aktiva kolonier, lite aktiva parasiter eller bakterier. Men vi ser inte så mycket, utan att det finns inga de bakterier som vi tog fram. Det finns inte så mycket, men finns gula. Och nästa uppdatering, när kommer grundare av manikort i mars månad, så lite program förbättras bland då, bland alla förändringar, så kan man göra behandling, även finns bara gula. Så tills idag vi kan inte behandla, vi kan behandla bara när finns gröna. Men det kommer när det finns gula, så det kan man säga, det är ytterligare förbättring. Att, så vi kan förbättra även på det sättet. Det här finns också till exempel hypotalamus. Det var igår. Det var igår, det var femte. Nervsystemet skulle säga nervsystemet gul. Så det är inte dåligt, men skulle förbättras. Och då blir det möjlighet nästa gång att vi kan förbättra även nervsystemet. Vi kan förbättra hypofysen, testosteron i alla fall och så vidare. Så sen också ofta uppstår frågor att människorna klagar att säger att vet ni, jag har förkylning eller jag har någon problem, men det finns inga parasiter, det finns inga bakterier. Och då kan man förstå på grund av när kroppen aktiveras vid till exempel uppstår någon problem, så aktiveras immunförsvar och allting. Och på köpet börjar ta bort också, eller minska bakterier och parasiter. Så då kan man förstå. Och så om det finns många röda, eller som här, så det är inte fel, utan det är klart att om kroppen befinner sig som stadium att bekämpa, så kan påverka på alla möjliga bakterier och så vidare. Så då kan bli många olika röda. Vi diskuterade den frågan många gånger med grundare. Han hela tiden säger att ja, kroppen har
faktiskt sån förmåga att den måste bekämpa någonting, så kan man samtidigt dra ner parasiter och bakterier. När vi gör behandling, när vi kommer här till behandlingen, så här ska jag se nu. Ja, den vill göra, okej. Vi ska tillåta det göra. Ja, snart vi ska komma till behandlingen. Så behandling av manikyr, det är bästa som finns, verkligen. Det är bästa på grund av den apparat själv ser avvikelse och balansera. Men klart att det är inte fokus pokus som man kan ta bort direkt allting. Den enklare kan balansera meridianer på grund av de har lite finare frekvenser, mycket snabbare kan man ta bort. Men inre organ det tar lite mer tid, men i alla fall den korrigerar. De precis som stämgaffel korrigerar kroppen. Det betyder inte att människan blir frisk direkt, men människan kan redan kan ge lite, kan man säga, puff lite till kroppen. Och det är jättebra. Det här är mycket bättre än äta medicin och dämpa någonting, utan precis korrigera kroppen. Korrigera, och då finns chans för kroppen att gå vidare. Om till exempel samtidigt man jobbar med andra saker som akvatontriamet, man tar kosttillskott, man tar tillräckligt tänka på maten. Så i sån kombination så vi kan gå vidare till förbättringar. Jag brukar säga att det finns inga obotliga sjukdomar, absolut finns inte. Utan att om man gör allt på rätt sätt, inte dämpa symptomer, utan att precis med lugn och ro balansera kroppen. Ibland det tar tid, men man måste också med tankarna veta att du kommer fram. Problemet är också att många människor som har programmerat, att det är kroniskt och det går inte, och det är det som är största problem faktiskt. Det är det största problem på grund av det blir som man tänker. Och för att förstå att du kan bli av, så du måste ha kunskaper. Du måste förstå att det går. Om man jobbar med hela kroppen, och den, kan man säga manikyr ger jättestor bidrag till det. Så vi väljer ofta tiderna här, skriva 30 minuter, 20 minuter, men det finns superkänsliga människor, och det är inte så att den kan inte, apparat precis som alla våra apparat, de kan inte göra någon skada, utan genom balansering så kroppen börjar snabbare återhämta sig eller förbättra. Och på väg till förbättring så kan komma olika reaktioner. Det är klart kroppen vill ta bort gifter och allting, och då människor kan kanske må inte bra, därför att känsliga människorna kan minska först kanske 20 minuter max, och sen öka till 30 minuter, 40 minuter, sen till en timme man kan jobba. Så det är enkelt att man sätter sig och sen kör, och sen det finns också färgterapi, så kan man samtidigt med färgterapi vi kan balansera genrytmer. Det är också viktigt på grund av
alla våra hjärnrytmer påverkar på hjärnans funktioner. Och som ni vet att hjärnan styr hela kroppen, så det är bra att också samtidigt göra färgterapi. Så det är jättefantastiskt verkligen att sån möjlighet att sätta sig och jobba och korrigera sig. Sen det är många frågor faktiskt uppstår när det gäller symptombehandling. Just nu sista programmet, så det har blivit sektioner som gör att det finns normaliseringsfunktioner under stressfaktorer. Och orsakas av sjukdomar och under stressfaktorer så orsakas av påfrestningar olika. Ja. Normalisering. Så kan man trycka på och sen välja här allt som vi vill göra. Precis, man kan jobba mycket med olika påverkar på olika bakterier, parasiter och så vidare. Det finns möjligheter. Det finns också med konkreta sjukdomar. Även högt blodtryck, många olika möjligheter här. Jo, och sen ja, på direkt ställ svara på frågor som många frågor. Vad är det spara, vad är det ändra här? Titta här på skärmen. Spara, ändra. Jo, det här ändra, det betyder att, som jag sa tidigare, det här är vetenskapligt instrument. Det du skulle fast denna tog bort många olika funktioner som egentligen vanliga människor behöver inte. Och det här finns möjligheter att om jag väljer till exempel någon detox, till exempel jag väljer detox och sen jag markerar detox, sen jag ställer här för att se på vilket sätt apparat ska behandla detox och sen titta. Och då finns många olika, det finns även frekvenser, olika frekvenser, så kan man välja, men det finns de som utvecklar det, även finns sådana avancerade människor som kan man säga som jobbar med monitor. De kan lägga från sina erfarenhet kanske sina frekvenser som de tänker att det blir ännu bättre. Så när man lägger in här till exempel, man kan lägga in och sen ändra, sen visa radera och sen spara. Så egentligen det här är bara för att tillföra till programmet nya möjligheter, nya funktioner. Och jag tror att det absolut behövs inte göra även det här beskrivning. Man kan också någonting göra. Men i alla fall, tänk inte på det. Spara, ändra, radera. Det här tillhör absolut till utveckling av apparaten. Men annars, det här finns stora möjligheter att välja vissa symptomer och sen överföra till exempel om jag tar korrigering. Om jag tar till exempel korrigering här. Och då visas att det här är 125 minuter för att detoxa. Så kan jag ändra schema. Komma på 10. Och då blir 8 minuter. Men då jag kan ställa på. Så vet ni att det finns här. Människor har olika varianter. Och det finns här eller
Sista modellen, det finns inbyggt, det här inbyggt, den magnet, induktor, magnet. Annars, föregående variant, precis man kan ställa på den induktor vatten eller magnetband, det bästa magnetband som man kan sedan tejpa. Vilka symptom som helst. Jag måste säga ärligt, jag trodde inte att det är så effektivt. Jag trodde inte. Men erfarenhet visade sig att verkligen och börja ta bort symptomer, verkligen med hudproblem, med sömnlöshet och många, många andra. Och det är tack vare kanske att det går långsamt men säkert. Och då hur till exempel från början det var 125 minuter jag skulle göra det då, 125 minuter. Och då man måste alltid gånger 10 göra för att förstå hur lång tid du ska hålla tejpa. Hur du kan vad någonstans du ska tejpa den magnetband. Ja, det är bäst att tejpa på den svagaste punkten som alltid dyker upp. Svagaste punkten, ja. Och det kan räcka bara. Men man kan tejpa också på här, på MC7, på båda. Man kan tejpa även, man kan göra flera. Det spelar ingen roll hur många laddar du magnetband. Du kan ladda 10, 20 stycken, spelar ingen roll. Men om du kan tejpa på till exempel svagaste punkten på flera punkter till, så det är inget problem. Kanske blir bättre även om man tejpar på flera ställen. Men 125 minuter gånger 10, det blir 1250 minuter och sen delar på 6, man ser hur många timmar du kan hålla det här. Men sen efter en gång, sen kan kasta. Sen man kan använda 9. Sen också finns frågor, man kan till exempel samtidigt mot depression och sen mot ledarna. Nej, man en i taget. Till exempel man har depression så man laddar mot depression. Sen nästa gång, tills det blir bra, sen då kan man jobba med ledaren eller med någonting annat. Fantastiskt bra möjlighet att jobba med även med, kan man säga, med symptomen. Okej, men som sagt, de som vill just nu ställa frågor, ni kan skriva, ska jag se nu, jag kan ta fram just nu här, aha. Så jag säger, eller det är så där att de som vill ställa frågor, så kan man ansluta sin mikrofon. Bara trycka på mikrofon och sen säga någonting på vilka frågor ni har på just nu. Men jag gick inte igenom, kan man säga, hur man gör från början. Det finns många filmer. Sen ni har rätt absolut, de som vill veta mer hur man hanterar programmet, så ni kan boka tid, komma till oss. Det finns gratis support ett år, så vi hjälper. Sen jag gör sådana presentationer och kanske jag ska göra genom webbinar också. Just nu vi jobbar med Amerika utomlands på engelska och sen visar hur man jobbar med monitor. Men
syftet med denna webbinar att lite berätta vad vi mäter för att vi förstår och förstå att hur kroppen fungerar, den är dynamisk, den ändras och så. Men vem vill säga, bara tryck på mikrofon, tabu, kan man säga, det, och kan prata, annars kan skriva också, det finns chatt där, kan skriva frågor eller säga någonting. Säg så. Jag hoppas att människor som köpte monitor för länge sedan redan kan utan problem. Ja, jag lyssnar nu. Jag lyssnar. Någon som vill säga någonting? Hörs jag, Boris? Ja, hej. Hej, mina lurar fungerar inte, men jag provar via datorn. Det är Anki här. Aha, Anki. Hej Anki, ja. Mm. Jag har bara en kort fråga på resultatsidan. Jag har några kunder nu som har gått väldigt många gånger. Aha. Och den sträckade cirkeln, den har ju blivit större och större. Jag tyckte du sa nu i föredraget att då jobbar kroppen mer med alla energier och att kämpar. Men visst är det väl att kroppen är i bättre balans ju större den här sträckade cirkeln är? Aha. Nej, den är mer ansträngd. Ja, för de har mått bättre och bättre och då har den blivit större. Så då trodde jag att det var att... Aha. Nej, större det betyder... Så egentligen det kan bli bra på grund av... Det finns säkert djupa problem. Mm. Och när kroppen börjar gräva, kan man säga, då finns kanske mer och mer att åtgärda. Så därför det ökar cirkeln. Det ökar. För att när cirkeln har varit liten, då har det varit svårt att göra virustesterna. Men när den blir större har det gått bättre. Jo, men det beror på om den övergår, den du vet. Om vi gör, kan man säga... om vi visar harmoniskt tillstånd här till exempel, ja, och då menas att om det blir under det här den linjen som är sträcklinjen, ja, under, då är det, ja, det är, då betyder att kroppen har dåliga resurser, men det, egentligen den cirkeln måste bli lite nära den sträcklinjen, lite ovan. Men om det blir för mycket ovan, då är det ansträngd kroppen. Ja, du menar när den sträckade linjen blir ovanför den linjära linjen? Ja, precis. Ja, det är det. Men ja. Om man har båda linjerna i en väldigt stor cirkel då? Och den är inte mycket större, utan de hänger liksom ihop fast den är mycket större. Vi har haft kunder som har varit nästan i centrum, en väldigt liten cirkel med båda. Och då har det varit mindre energi. Aha. Men människor känner sig bättre, ja? Från... Ja, absolut. Mm. Jo, men då i så fall, om det är både sträck och den ökar, då är det ökar resurser, ja. Så det ökar resurser. Mm. Ja, men då har jag tänkt rätt. Vad bra. Ja, precis. Rätt. Mm. Fler frågor? Hallå? Ja? Hej Boris, hör du mig? Jag hör absolut. Ja, det är Helena här. Ja, oh, hej Helena, hej. Hej Boris. Hey. Jag undrar, jag får många frågor om cancer. Och ja. Patienterna undrar om jag kan se om de har cancer någonstans. Nej, det här apparaten visar inte cancer utan... Vi överhuvudtaget botar inte sjukdomar som du vet, Helena. Nej, ja. Men jag tänker bara vad jag ska svara de patienterna. Ja, du kan säga att apparat visar dina resurser och det är mycket viktigare än även förstår du tänka på sina sjukdomar och problem.
Jag förstår att det är inte många som fattar sådana saker. Så egentligen, människor behöver inte tänka om sjukdomen. Människor bara måste tänka hur jag kan stärka kroppen, hur jag kan... Och kroppen själv ska ta hand. Men så fort man fokuserar på problemet, så problemet blir kvar. Och därför att min senaste bok kallas 10 praktiska steg till föryngring. Så jag vill inte ha någonting med sjukdomar att göra. Utan att man måste tänka positivt. Så säg bara att oberoende vilket problem du har, om du kan öka dina resurser så tror att kroppen ska ta hand ordentligt. Och du behöver inte tänka om sin problem. Ju mindre du tänker om problemet, desto bättre. Men tänk bara att kroppen blir bättre och bättre. Ja, vad bra. Tack så mycket. Tack, men du själv också får bra resultat, ja? Oj ja, absolut. Mm-hmm. Det går jättebra. Jättebra, Helena. Jättebra. Som om man till exempel säger då influensa, som är ganska vanligt. Många vill ju inte vaccinera sig mot influensa, men de vill ju ändå ha någonting att ta till om de nu får influensa. Hur ska jag kunna använda den här symptombehandlingen? Ska jag bara knappa in influensa då? Precis, ja, precis. Mm. Och det bästa, du vet, influensa är bättre om man överför till eteriska olja och sen man andas med det. Ja. Ja, så det blir bra. Mm. Ja, vad bra. Tack så mycket. Tack. Hejdå. Hejdå, hej. Någon vill fråga mer? Ja, jag skulle vilja fråga en sak. Det är Katrin här. Hej Katrin, hej. Nej. Jo, när jag gör allmän korrigering. Ja. De här staplarna upp. Som jag ska läsa från höger till vänster. Uh-huh. Ja, och då kan det ju vara en röd första stapeln. Och sen kan det gå ner till en grön. Och sen kan det gå tillbaka till en röd eller brun. Att det blir liksom sämre. Det varierar så under själva den behandlingen. Hur ska jag tolka det? Du menar stapel vilket? Det är uppe eller det är till vänster som är? Ja, de här olika på... Det står ju olika organ. Olika platser i kroppen på vänstra sidan. Och sen staplarna höger. Och de färgerna varierar. Ettan kan vara hög, tvåan stapel kan vara låg och sen kan det bli en hög siffra igen på trean. Ja, men det här är så mycket jag förstår, det här du pratar om de signalerna som kommer till kroppen och de kan varieras bero på vad apparaten själv förstår du kollar vilken signal behövs. Och det är det som det måste varieras. Det är klart att på grund av det korrigeras så då varieras signalen. Det kan bli högre eller mindre och så vidare. Så det är kroppen. Så då behöver inte tänka så mycket på det. Utan det här själva apparat som jobbar. Men du måste titta på resultat. Vad händer sen i inre organ och så vidare. Annars det som det måste göras. Ja, men det kan ju vara så på levern till exempel. Så kan det ju vara ett sämre, högre siffra på sista stapeln än det var på första. Nu jag förstår vad du pratar om. Okej. Okay. Det som du staplar som är resultat redan efter korrigering, ja? Ja. Jo, men det är sant att det är så där att apparat korrigerar hela tiden. Och jag brukar säga, om till exempel, du kan säga till exempel, du jobbar kanske 40 minuter och då blir kanske 5 staplar. Och då, ju närmare de till varandra, betyder det redan organ balanserades. Men om de hoppar från högre till vänster och så vidare. Så det är under korrigering, under arbete. Så det betyder att den inte är stabil än. Så därför man måste göra flera behandlingar för att stabilisera denna organ. Och det är tecken också på att vi kan avslöja kroppen. Om under behandling, den hoppar, jag brukar säga hoppar, från
röda till gröna eller tvärtom och så vidare, så det betyder att det är ostabil organ. Då vi kan säga, ja, den måste jobba vidare. Och sen nästa dagen du jobbar och sen titta om den stabiliseras eller inte. Mm. Det är det som precis, det är bra funktion att vi kan se om det balanseras organ eller inte. Så när du säger fortsätta jobba, det är att göra fortsätta korrigeringar då? Absolut. Men som sagt, du vet, till exempel, du korrigerar någon organ och den organ miljö dåligt där. Det är bra vätskorna, det är mycket förorenat och så vidare. Så absolut måste jobba med akvaton också. Om du ser att någon organ som kan inte stabilisera sig, så säkert det finns inre processer som måste hjälpa. Och därför vi har möjlighet att använda akvaton eller triomed, jobba med den organ som kan hjälpa. Ja, då förstår jag. Absolut, lycka till med det, absolut. Tack. Ja, fler frågor? Okej, men det verkar så att alla förstår. I alla fall det som vi pratade idag. Och på begäran, om ni vill att vi fortsätter, till exempel, gärna skriv frågor till oss, till MR. Skriv, jag ska visa det här. Det här finns telefon, mail finns här. Så skriv, där. Skriv gärna frågor och vilka ni skulle vilja att vilka nästa gång till exempel, vilka frågor jag kan svara. Okay.